Substantiv, grammatik, ordklasser. I den här genomgången kommer vi att titta på den största ordklassen, nämligen substantiv. Vad är substantiv för något? Ja, det är den största ordklassen. Den kallas också för nomen, vilket är latin och betyder namn. Jag tycker att det är bra att ta upp det därför att det kan återkomma och stå i vissa grammatikböcker och så. Pratar man om nomen, då menar man egentligen substantiv. Brukar säga, det finns en minnesramsa. Substantiv är namn på saker och ting, som boll och ring. Och där kan man komma ihåg själva grunden. Att substantiv framförallt är saker. Det är inte hela sanningen. Det finns många olika grupper av substantiv. En åtskillnad som är riktigt viktig att komma ihåg är att man skiljer på konkreta och abstrakta substantiv. Om vi går in närmare på vad det finns för olika slags grupper så kan vi säga så här. Att substantiv, det är namn på det första då, saker. Ja, hade vi just själva som den här grundramsan, saker och ting. Ett bord till exempel, det är ett substantiv. Men substantiv är också namn på djur, till exempel en hund. Det är också namn på växter, en blomma. Det är namn på personer, en polis till exempel. Här ingår också egen namn. Kalle, Lisa till exempel är namn på personer. Det är namn på platser. Sverige till exempel är ett substantiv. Det är namn på kollektiv, alltså grupper av personer. Till exempel en familj. Det finns andra som ett lag, om man talar om en fotbollslag och så. Eller varför inte en grupp? Det är också namn på material. Guld, till exempel. Ett substantiv. Så här långt har jag varit inne på sånt som är ganska så konkreta substantiv. Alltså sådana som man kan ta på. Man kan uppfatta dem med sina fem sinnen. Ofta brukar man säga att konkreta är sånt man kan ta på, men egentligen är det sånt som man kan uppfatta med sina fem sinnen. Solen till exempel går inte riktigt att ta på, men det är fortfarande ett konkret substantiv, för vi kan se solen och vi kan känna dess värme och så. Sånt som finns liksom ute i verkligheten, det är de konkreta substantiven. Sen finns det liksom de här abstrakta substantiven som är lite knepigare. Det är sånt som inte finns ute i verkligheten utan mer är sånt som finns inom oss, i våra tankar. Där har vi till exempel namn på känslor som kärlek. Vi har namn på tillstånd som trötthet. Vi har namn på egenskaper som styrka. Och namn på tid och mått. Till exempel en dag. Man kan också tänka sig sådana här måttenhet som ett kilo. Som du ser så är det väldigt många olika saker som räknas som substantiv. Och det är det här som brukar vara knepigt med substantiv. De grundläggande konkreta substantiven är inte så konstiga egentligen som ett bord och en hund. Men när man kommer in på de här abstrakta som att kärlek eller trötthet räknas som substantiv. Det där brukar vara lite knepigare. De där abstrakta substantiven. Hur känner man igen substantiv? Ja, man brukar prata om att alla substantiv har genus. Genus betyder sort eller kön.
På svenska så delar man in substantiven i två grupper. De är antingen n-ord eller t-ord. Och n-ord är alltså ord som man sätter det lilla ordet en framför, som stol. En stol. Det här kan man också, ordet stol kan man också böja, man alltså ändrar det till bestämd form som det kallas då. Då blir det den stolen. Och så här är det med alla n-ord. Vi kan ta det med sol också. En sol, den solen. En bok, den boken. Det där är n-orden. Sen finns det t-ord som då man då sätter ordet ett framför. Ett träd, det trädet. Ett hus, det huset. Så där har vi de här genusen. Det vanligaste genuset på svenska är n-ordet. Någonstans har jag sett en uppskattning att ungefär 80% av substantiven är n-ord. Så ska man gissa så vad det är för genus på ett substantiv, så får man gissa att det är ett n-ord. Det här brukar vara lite knepigt att lära sig, de här genusen. Om man är den som inte har svenska som modersmål, för den brukar det här vara jättejobbigt. För det finns inget egentligt system för att lära sig det här. Man får lära sig att vissa ord är t-ord helt enkelt, medan de flesta är n-ord. Många av substantiven ändras, alltså böjs, efter antal. Och vi skiljer då på singular och plural. Där singular betyder en av något. Ett exemplar av något. Det kan man höra på sing. Det är som singel. Att vara singel. Där är man ensam. Och så har vi då plural. Och plural betyder flera. Sen gör vi på svenska ingen skillnad. Efter om det är. Om det här flera står för två stycken eller om det står för 200 stycken. Liksom. Det är samma böjning. Singularformer av de här substantiven som vi har som exempel här. Det är en stol, ett träd. Och pluralformen blir flera stolar, flera träd. Vad är substantiv bra för då? Ja, så substantiv är egentligen det viktigaste innehållsordet i det vi säger och skriver. Substantiven uttrycker väldigt mycket av innehållet. Och det kan vi se om vi tittar på den här korta lilla texten där substantiven tagits bort. Då blir det så här. Mm-hmm, satte mm-hmm, på mm-hmm, och lämnade honom åt en svart mm-hmm, med mm-hmm, att ta honom till mm-hmm. Utan substantiv här, alltså det blir inte så mycket innehåll i det här. Det är rätt svårt att avgöra vad den här texten egentligen handlar om. Om vi sätter in substantiven så blir det så här. Polisen satte handbojor på brottslingen och lämnade honom åt en svart konstapel med order att ta honom till fängelset. Plötsligt får det här väldigt mycket mer betydelse. Vi ser ganska exakt vad det handlar om. Och det är just att nästan allt innehåll ligger i substantiven. Du får mycket sagt med ett substantiv. Det är en annan bra sak med dem. Utan substantiv så krävs det många ord att uttrycka samma sak. Det här kan man ofta se i barnspråk. När barn inte har lärt sig vad olika saker heter. Så försöker de förklara vad det är för något utan att använda ordet. För de kan inte ordet. Då kan man se just att det här, hur bra det är att faktiskt kunna substantiv. För att kunna uttrycka mycket med bara ett enda ord. Här har vi till exempel en så här typisk barnbeskrivning av ett vanligt föremål. Det är ett sånt man har när det regnar, så det inte regnar på huvudet. Vad är det som barnet beskriver? Du kan nog gissa att det här är ett paraply.
Och här ser vi skillnaden väldigt, väldigt tydligt att, ja, har vi inte ordet paraply, då är det lite knepigt att uttrycka någonting. Det går, men man måste uttrycka det med ganska många ord. Väldigt mycket effektivare att använda substantiv. Substantiv är också den ordklass som skapar flest nya ord på. Dels naturligtvis därför att vi lånar in ord från andra språk. Men i synnerhet så är det så att i svenskan så bygger man ihop. Man skapar nya substantiv genom det som kallas för sammansättningar. Vi sätter ihop en massa ord och så får vi ett nytt substantiv. Ett långt sammansatt substantiv. Och vi kan ta några exempel på det. Här har vi en skola där man lär sig att rida. Ja, det där, så kan man säga. Men man kan också sätta ihop det här till ett enda ord, nämligen en ridskola. Ett område med hus som ligger på rad blir ett radhusområde. En som spelar hockey på is blir en ishockeyspelare. Och det här, alltså att vi sammansätter ord till längre substantiv med mer innehåll, är ett väldigt effektivt sätt att använda språket för att uttrycka mycket. Det finns egentligen rent grammatiskt ingen övre gräns på hur långa sammansättningar man kan göra på svenska språket. Men blir de allt för långa så blir de jobbiga att läsa och svåra att hänga med i. Så man ska akta sig för att göra allt för långa sådana här. Men att ha något som består av i alla fall tre olika led, som det här radhusområde eller ishockeyspelare, är faktiskt väldigt vanligt. Så, om vi försöker sammanfatta substantiven lite grann, kan vi då säga så här. Vad är substantiv? Jo, det är namn på saker, personer, platser, djur, växter, känslor och tillstånd, tid och mått och ämnen och material. Typiska kännetecken är: de flesta substantiv går att räkna, alltså man kan ha dem i ental eller flertal. Och substantiven har också genus. Antingen så är de en-ord, då har vi det här en, den. Eller så är de t-ord, då har vi ett, det. Det finns flera olika typer. Vi har varit inne på dem. Konkreta substantiven, sådana som vi finns ute i verkligheten runt omkring oss, och sånt som vi kan ta på eller uppfatta med våra fem sinnen. Sen har vi de abstrakta tanketingen, de som, ja, finns i våra medvetanden och våra tankar, men inte riktigt går att peka på. Egennamn, som sagt, namn på personer och platser som Sverige eller Lisa. Namn på ämnen, det var det där med guld till exempel, trä, vatten. Och sen finns då de kollektiva, namn på grupper som familj eller lag. Vad är substantiven bra för? Ja, de har mycket innehåll. Här kan man ju tänka på det här svenska namnet substantiv. Att de har substans. Alltså det finns mycket tyngd i dem. Och kom ihåg det här att du kan skapa sammansatta substantiv för att uttrycka saker och ting effektivare. Vi pekar framåt lite mot andra ordklasser som substantiv har mycket att göra med, som ofta används tillsammans. Så hör substantiven väldigt mycket ihop med adjektiv. De har också mycket att göra med prepositioner. Och sen har pronomen också, hänger intimt samman med substantiv. Det är en slags ersättningsord för substantiv. Så de där hänger nära samman med substantiven.